det blir bra ljus. Så, kanon. Hej, hej, hej. Ja, då är det party nu då, eller? Ja, nu ska vi fira, det måste man få göra. Det är det livet handlar om, jobba hårt och sen fira när man har någonting att fira. Vissa börjar fira utan att ha någonting att fira. Hur känns det? Ja, det känns skitbra. Det känns helt underbart. Och vi, alltså man kan tro att vi är någon mästare på att fira, men vi kämpar på det. Att liksom vara lite bättre på att fira. Ja. Så det ska vi försöka göra nu, njuta av det här. Ja. Vad är du pratade om igår? Njuta av de små grejerna i livet istället för att kontinuerligt jobba som många gör och inne i ekorre hjulet. Ja. Istället för att ta vara på livet. Men det är inte lätt. Men hur gör ni för att ha kul när man väl har kul och leva i för stunden här och nu? Men det gäller ju att liksom, det är många som kanske lever i sina telefoner eller lever i huvudet på andra ställen. Det gäller att vara i nuet hela tiden och njuta av den stunden. Liksom. Ja, men typ idag, det hade ju varit jättebra att ha på telefonen och liksom, vi har ju lagt ut mycket, men vi har folk som har hjälpt oss med det. Själva har vi haft flight mode och bara så här, fokat på det här. Så ta bort distraktioner. Ja. Jättebra att du säger det där med mobilen. Som jag säger, ska du hålla på med någonting, då gör du det fullt ut. Fokusera på en sak. Ja. Så ska du springa ett maratonlopp, då går du inte hålla på med mobilen, va? Ja, det går inte. Hur känns det och vad har ni för planer där nu för framtiden här nu då, när ni går till andra chansen? Nu ska vi göra en sak i taget. Vi börjar med att fira på hotellrummet. Ja, nu gör vi 100% där. Nu är vi i stunden. Sen går vi 100% på efterfest. Och sen ska vi 100% ströga tills vi somnar. Då ska vi 100% sova. Ja. Jag tycker om er filosofi 100%. Att man gör det så gör man det fullt ut. Stort kärlek till er. Jag tror att det kommer gå bra det här, killen. Ja, tack så hemskt mycket. Det är jag som ska tacka. Tack. Ja, stort kärlek, jättesnällt. Lycka önskar det. Hej.